Projektet Konstakuten har fått ett fortsatt beviljat stöd på 474 000 kronor. Projektet är finansierat av Allmänna arvsfonden och pengarna kommer gå till konstutryckningar till barn och unga runt om på hela Gotland. Målet är att nå alla Gotlands skolor under en treårsperiod. Konstakuten är ett projekt alltså, där vi möter skolor, eller ska säga möter eleverna, och gör ett inslag i skolans arbete som är ganska så skräddarsytt för eleverna, eller just den klassen. Och det funkar så att jag skickar ut ett vykort som ser ut sådär. Kan du visa? Och då bjuder in alltså lärarna och eleverna att svara mig om de har intresse att möta mig. Och jag frågar dem, vad är ert tema? Vad jobbar ni med just i skolan? Och det kan vara i vilket ämne som helst. Alltså det kan också vara matematik och engelska, idrott, vad som helst. Och det temat som de just jobbar med försöker göra ett inslag till från konstens håll. Och lyckligtvis är det så att många konstnärer har jobbat med alla möjliga teman, så man hittar något inslag från konstens håll som belyser temat från ett annat perspektiv. Och sen kommer alltså konstakuten med ilfart till skolan. Och sen är det egentligen alltid några steg som jag gör. Så först har jag ett bildspel som berättar om konstnär och konstverk som har just jobbat med det aktuella temat som skolan just jobbar med. Och vi diskuterar det. Alltså vi diskuterar konstverken. Och då oftast blir det temat som ligger utanför konstverket, eftersom vi med våra egna ögon ser oftast mycket mer. Och det är det positiva. Så vi kommer oftast in i temat som handlar om rättvisa och mänsklighet och jämställdhet och tolerans. Och det är väldigt viktigt för mig också att de här teman är alltid med. Att, så vid sidan om. Man kan vara den människan som man vill vara och respektera alla andra. Men sen går vi över till oftast eget skapande. Och beroende på hur mycket tid vi har, så antingen har jag en idé, nu gör vi det här. Men om det är klart att vi har flera dagar, så är det alltid ett värde i sig att eleverna bygger upp sitt eget projekt. Då så säger eleverna, då kunde vi göra det här för att göra också något. Och det är alltid roligast när elevernas egna idéer blir verklighet. Är det bara lite tid, så är det mina idéer som vi genomför.